Stjärna Gin är Sveriges första och världens nordligaste ginbränneri. Vackert beläget i den lilla byn Dala utanför Härnösand. Grundat 2011 av Jon Hillgren som också driver familjeföretaget. Följ med in så ska vi visa hur man skapar dessa unika gindrycker. I den vackra kopparpannan Kerstin som rymmer 250 liter och är unik i sitt slag destilleras först en vodkabas som efter att enbär och koriander tillsatts värms upp till strax under kokpunkten. Ingredienserna får sedan gifta sig i hela 18 timmar innan citron, kassiabark, färsk vanilj, lingon, svartpeppar och älghjort tillsätts. Därefter destilleras Härnö Gins prisbelönta drycker fram. Härnö Swedish Excellence Gin och Härnö Navy Strength Gin belönades med flest medaljer av alla 49 deltagande varumärken vid 2013 års Gin Masters i London. Hela framtagningsprocessen är ett hantverk. Efter att ginet spätts till rätt alkoholstyrka med vatten från egen källa buteljeras och numreras alla flaskor för hand. Bränneriets senaste produkt heter Härnö Black Currant. Den består av Härnö Swedish Excellence Gin, smaksatt med ekologiskt odlade svarta vinbär från Hildas trädgård i Undrom och sötad med nyslungad honung från Mittby. Härnö Black Currant är en helt ångermanländsk produkt producerad av Härnö Gin i samarbete med Västernorrlandsgården, Mittby och Hildas trädgård.